och vad vi kan göra för förbättringar i den då, så att den funkar bättre och sådär. Och vi har ju det tredje presentationen som vi kör nu på kort tid på det här viset. Och varje gång har det blivit intressanta reflektioner efter presentationen som då vi väldigt är glada över att kunna ta med oss och använda för vår egen utveckling. Så att, var inte blyga och skriv gärna ner saker i den här chattfunktionen. Men då börjar jag den här presentationen. Ja, då önskar jag välkomna här till presentationen Mötesplats Stenby. Och det projekt som vi numera är, som kommer pågå fram till sista december 2022. Vi har ju ett uppdrag från Västra Götalandsregionen och haft det sedan starten, att utifrån Stenebymiljön då bidra till Dalslands utveckling. Så att säga, är uppdraget formulerat på ett övergripande sätt. Och för vår del så betyder det att vi då har Stenebymiljön som utgångspunkt för det. Det är kultur och den typen av kultur som utbildas inom på Steneby, som är den kompetensresursen som vi har att använda då när vi ska jobba med Dalslands utveckling. Och när vi har ytterligare då i mer i detalj tolkat vad det här uppdraget egentligen betyder i konkreta termer, så har vi kommit fram till att det betyder att det ska vara möjligt att bo och arbeta med kultur i Dalsland. Det betyder alltså att folk ska kunna ha sin bostad eller sin boplats i Dalsland och också ha förutsättningar för att kunna arbeta inom den kulturella sektorn i sina kulturföretag eller i andra typer av projekt. De här två sakerna hänger då ihop, att jag har en försörjningskraft som gör det möjligt för mig att bo i landskapet. Det har ju hållit på sedan ungefär 2015. Det är på uppdrag av Västra Götalandsregionen som en verksamhet inom Stiftelsen Stenebyskolan. Och det har ju att göra med att Västra Götalandsregionen tillsammans med Bengtsfors kommun stiftar Stiftelsen Stenebyskolan. Det vill säga, de är ju ägare i någon mening då. Och att man såg en möjlighet att kunna förstärka Stiftelsen Stenebyskolans verksamhet med ytterligare tillägg då. Det var Mötesplats Steneby som kunde jobba mer utåtriktat och koppla skolmiljön till den omgivande världen. Och arbeta aktivt med att söka samarbeten, kanske vara resurs till näringslivet, påverka det lokala kulturlivet och överhuvudtaget förutsättningar liksom för ett gott liv i Dalsland då, och ett produktivt liv. Hur nu var så gjorde vi det under de här åren fram till årsskiftet och då vi bytte organisation då, så att vi gick från Stiftelsen Stenebyskolan till något som heter GU Ventures. Och GU Ventures är då Göteborgs universitets holdingbolag. Och om några av er undrar vad är det han snackar om, så förstår jag det, för det förstod inte jag riktigt heller vad det var när det presenterades för mig första gången. Men man kan säga så här då att GU Ventures då är ett statligt bolag, men som förvaltas då av Göteborgs universitet. Och som finns till som ett aktiebolag då utanför den här akademiska organisationen, men som har som syfte att nyttiggöra sådant som uppstår inom den akademiska miljön. Och för GU Ventures betyder nyttogöra då att man startar bolag som kan kommersialisera upptäckter, goda saker som forskare och studenter har kommit fram till vore bra för världen. Och då är man en inkubator kan man säga då, för den här typen av idéer som man ska bilda bolag kring. Och så är man också duktig på att finansiera uppstarten av de här verksamheterna. Så det är GU Ventures roll då i Göteborgs universitetssfären. Och så här var det då att vi kunde inte vara en del av stiftelsen av rent tekniska orsaker. Det hade att göra med att stadgarna inte tillät att Stiftelsen Stenebyskolan bedrev den här typen av verksamhet som Mötesplats Steneby var.
Och då behövde man hitta en ny huvudman, som det heter. Och frågan gick då först till Göteborgs universitet, som också var intresserad av att äga och driva den här verksamheten, men som också av olika administrativa skäl inte var möjligt för dem. Och istället då så hamnade den här verksamheten hos GU Ventures. Och vi var ju lite oförberedda på den utvecklingen, kan man säga, eftersom vi inte hade haft någon relation med dem tidigare. Men så som det har utvecklats och den relationen vi har byggt sedan vi blev en del av GU Ventures, så kan man säga att det var ett bra byte för oss egentligen. För nu hamnade vi hos en ägare som jobbar egentligen mer inriktat med de utmaningar och frågeställningar som vi har på vårt bord. Och där kan vi få ett bra stöd, och där visar sig redan att de är jätteintresserade av våra frågor. De har aldrig jobbat med kultur tidigare. Det är mycket saker som funkar också för deras del när det gäller deras egen utveckling då. Och det känns som att det blir en väldigt bra kombination då, som vi nu är väldigt glada över. Men så ser det ut då. Och det som är en annan stor skillnad, det var att från att ha varit en tillsvidare finansierad verksamhet, så har vi nu blivit ett projekt som är tidsbegränsat. Och jag kommer prata lite om vad vi ska göra i det här projektet, som vi har fått i uppdrag av regionen. Men också understryka då att förutom de här sakerna som vi gör, som har med kulturutveckling att göra, så ska vi också under de här 2 åren utreda hur ska den här verksamheten få en mer fastare grund att stå på och kunna leva vidare, så att säga, som en permanent verksamhet efter 2022. Så det är liksom en parallell process då. Nu kommer vi att kombinera det vi har i vårt kärnuppdrag med det uppdraget också, så att det blir samma sak då, att vi bygger goda relationer och skapar ett starkt fundament där vi har en tydlig roll för Dalslands, att spela för Dalslands utveckling. Ja, vi är då en jätteliten organisation, kan man väl säga. Består av mig då, som är verksamhetsledaren. Och så har vi Fanny Livdotter, hon är kommunikatör. Och sen så har vi nu precis blivit klara då med rekryteringen av 2 nya medarbetare. Jag kommer inte berätta då vilka det är idag, för det vill vi släppa som en stor nyhet på måndag, hoppas vi. Men de är klara helt enkelt, och det är vi väldigt, väldigt glada över. Det kommer bli en fantastisk möjlighet för oss att utvecklas och kunna göra ännu mer intressanta saker. Och vi har valt då 2 roller helt enkelt, och skapat de rollerna inom vår organisation. Och den ena rollen är att vara utvecklingsstrateg. Jag vet inte om ni följer med när det här, med de här titelbenämningarna, vad man kan hitta på. Det är nästan poesi, så att säga, vilka benämningar man kan ge på nya medarbetare. Men i det här fallet så stämmer det väldigt bra. Därför att det här området som utvecklingsstrategen ska arbeta med, det är ju hållbar social och ekologisk omställning. Och det är ett område som vi vet idag är väldigt viktigt för oss. Liksom, den här planeten måste klara hålla sig under det här temperaturökningsmålet på 1,5 grad fram till 2050. Det kräver ganska stora ansträngningar av oss. Och det kräver också ett strategiskt tänk, liksom, att kunna tänka i större bilder, lyfta blicken och kolla långt bortåt i framtiden. Och förstå att för att det inte ska hända att temperaturen ökar med 1,5 grad och att andra saker förstås också händer i klimatet och naturen, att vi bromsar upp nedskräpning och onödigt resursutnyttjande, så behöver man både ha ett långt perspektiv men också väldigt praktisk liksom i det vardagliga. Det måste hända någonting nu om vi ska nå det här, om vi ska nå målet till 2050. Så det är både något som har med utveckling att göra och också ett strategiskt tänkt då. Vi kopplar på det här en social aspekt också. Den dimensionen är jätteviktig. Den här omställningen som behöver göras handlar ju om att det är människor som behöver göra det. De behöver liksom vara bekväma med det också. Se det som en intressant, spännande utmaning. Och för Dalslands del så är det också en social utmaning, eftersom vi har liksom en demografi där vi har en utflyttning ur det här landskapet kontinuerligt. Och det ska vi ju bidra till att ändra på. Och då behöver vi titta också på människornas livsförutsättningar och livskvalitet i landskapet och bidra med det vi kan då för att det ska kännas som ett spännande och intressant ställe att bo på.
Det är om utvecklingsstrategen. Sen anställer vi också en koordinator för kulturdriven utveckling och lokal samverkan. Vi har liksom, jag tror vi har myntat kulturdriven landsbygdsutveckling, har vi sagt. Det står inskrivet i vår ansökan till regionen och på hemsidan också. Men, och det är ju för att liksom definiera vår roll. Vi håller ju på med utveckling av Dalsland, men det är inte vilken utveckling som helst då, utan det är den kulturdrivna utvecklingen. Det är vårt område. Då har vi avgränsat så att säga inom vilken sfär vi verkar, vilken sektor vi finns så att säga. Det är de som inom som arbetar och verkar inom den sektorn som är våra primära målgrupper så att säga och samarbetspartners. Men den här gruppen kommer inte klara att kunna liksom arbeta med sina kulturyttringar om det inte också finns en koppling till det större samhället, de andra sektorerna som samhället också består i då. Och då är den här koordinatortjänsten en kombination av att jobba just med kulturdriven utveckling, stärka kulturskaparnas möjligheter på olika sätt, men också koppla ihop det med det lokala och jobba då aktivt med lokal samverkan. Det kommer ju, det blir en, jag vill inte tolka, vi har väl sagt att Mötesplats Stenby alltid har varit en katalysator eller facilitator för händelser så att säga. Med den här personen så kommer vi stärka den kraften ännu mera. Vi kommer vara liksom en spindel i nätet i ännu högre utsträckning och utveckla samarbeten både inom den kulturella sektorn och utanför den. Ja, vi har ju tidigare, ni som har känt och följt Mötesplats vet ju att vi har varit en ganska, vad ska man säga, aktiv investerare i den kulturella utvecklingen i vårt område och haft en hel del fria medel. Och så var strategin från början då att ja, men, lås inte upp de här medlen i fasta kostnader, det vill säga liksom löner och hyror och sånt, utan håll organisationen till ett minimum och så använd istället pengarna för att arbeta utanför organisationen för att det kan finnas så att fler aktörer kan ha resurser att utveckla sina verksamheter. Så har vi gjort tidigare och varit en investerare kan man säga i kulturutveckling här. Vi Mötesplats Stenby ligger ju bakom mycket av det som har blivit den nya bruksorten i Fängefors, alltså något Quites arbete med att kunna ta över bruket har vi varit med och finansierat. Vi är också inne och finansierar det fortsatta projektet med den nya bruksorten som regionen också finansierar. Vi har ju varit inne i något som heter idépeng som kanske är den häftigaste innovationen som Mötesplats Stenby har hittat på under sin livstid. Och där har vi stoppat in rätt mycket resurser för att liksom ge studenter, anställda, alumner på Stenby, från Stenby-miljön en möjlighet att förverkliga och realisera idéer. Men inte bara sina egna utifrån sina egna perspektiv utan också i samverkan med andra utanför den här skolmiljön. Det har varit ett viktigt kriterium att man behövde samverka med minst tre externa aktörer. Ett sätt då att väldigt påtagligt komma utanför, ut i den här skolmiljön och in i världen utanför och omsätta sin kompetens i praktiken. För att bidra till samhällsutveckling på olika sätt. Det har ju varit jättespännande med, vi har ju haft liksom hundmodeparader har vi varit med och finansierat och vi har varit med och finansierat uppstarten av den här allmänna bastun i Långed och Studio Växt som är en ny så här coworking space har sökt pengar för att kunna komma igång med sin verksamhet i Långed. Och vi kan rada upp flera sådana exempel på hur bra ett sånt här ganska litet stöd kan vara när vi jobbar med utveckling och administrerar det på det sättet som vi har gjort då. Nu kommer vi inte göra det i den här formen, men vi utreder hur vi kan återstarta idépeng, men då kanske hitta ett bredare konsortium av intressenter som vill vara med och drifta det då och också skapa för liksom nya eller utveckla det stödet till att bli ännu bättre då. Så det kan man säga. Men nu har vi ju valt en ny väg. Vi anställer folk istället. Och det betyder att vi själva inte kommer vara den typen av finansiär, extern finansiär längre.
utan vi har klart mindre fria medel. Och vi kommer söka i ännu högre grad då att samverka och samarbeta med andra istället då, och vara en bidragande, vad ska man säga, arbetskraft in i projekt istället, och göra saker tillsammans med andra för att i sin tur kunna uppnå mål gemensamt då. Så det betyder att vi med de här nya personerna har mer kraft att delta i projekt på ett annat sätt då. Ja, vi har några fokusområden då som är av speciellt viktig karaktär för oss, som sätter ramarna för vår verksamhet. Och vi ska jobba med den här kulturdrivna landsbygdsutvecklingen. Det tycker regionen låter som en bra rubrik på vad vi ska åstadkomma. Det ska leda till att fler kan bo och arbeta med kultur i Dalsland. Vi ser det också som att för att det ska hända behöver fler kulturföretag uppstå. Och de som redan finns behöver bli ännu starkare och mer konkurrenskraftiga. Vi har hittat på också begreppet kulturen lyfter, som egentligen är en sorts etikett som vi kommer sätta på företeelser där vi kan visa att titta nu vad kulturen gör för samhällsutvecklingen. Vi som använder sådana här internetspråk, en hashtag som illustrerar hur kulturutvecklingen går till i praktiken. Så titta och sök efter kulturen lyfter. Det kommer vara liksom en etikett då på saker och ting som vi tänker oss är bra exempel på kulturutveckling eller kulturdriven landsbygdsutveckling. Och ultimat då egentligen att det blir mer kultur i samhället. Det är också liksom en effekt av detta. Och jag kan lova er att det är ingen som mår dåligt av det. Ja, vi håller också på med ett annat konkret projekt som vi är inne på det sista året av tre, som heter Tillverka i trä. Vårt åtagande i det projektet är lite olika saker, men en av dem är att utreda förutsättningarna för att etablera en testbädd. Det är ju ett lite knepigt begrepp så här, om man inte riktigt har hört det tidigare. Men man kan säga att det är en plats där akademi, näringsliv, offentlig sektor och andra aktörer kan samverka. Det ligger liksom kanske ofta anknuten till ett forskningsinstitut eller till en akademisk miljö. Men är egentligen essentiellt en mötesplats för branschföreträdare. Och i vårt fall här då så kommer vi arbeta med trä som den förenande länken här. Och koppla det till designprocesser, designmetodik. Och någonting som har att göra med cirkularitet och cirkulär ekonomi. Och det har att göra med Stenebymiljöns speciella karaktär då. Inom Steneby så finns det ju möbeldesign med inriktning trä. Det är ju en högre utbildning som ODK Valan bedriver. Och det kan man ju säga, det är där nya saker uppstår i en sån typ av utbildning. Det är designers som skapar nya möbler i det här fallet. Men i Stenebymiljön finns det också YH-utbildningar, alltså yrkeshögskoleutbildningar för möbeltapetsering och möbelrestaurering. Och det är ju egentligen återbruksutbildningar då. Och de två kombinerade ger ju en speciell kraft i det här arbetet vi behöver göra nu med den här ekologiska omställningen. Att här har vi en strålande möjlighet att kombinera både någonting som händer i början av en produkts livscykel och någonting som händer i slutet, inte i slutet på så sätt att det håller på att upphöra, att den inte finns längre, men när den är sliten, nedgången och sånt, och behöver rekonditioneras och repareras för att kunna återflödas in i systemet. De två sakerna kan vi klara ut. Vi kan alltså täcka in en produkts livscykel från början till slutet. Och när vi kan det så kan vi också utveckla ny kunskap och metoder för design för återbruk. Alltså att vi kan göra, i det här fallet, möbler som redan i början är gjorda för att hålla väldigt länge och inte förbruka så mycket resurser. Och kring det kommer vi att bygga den här testbäddsmiljön i den första versionen. Och kopplat till det också så finns det stora krav egentligen då utifrån på kompetensutveckling och förståelse för vad egentligen cirkulär ekonomi innebär och hur man ska omsätta de här tankemodellerna i praktiken. Så vi kommer också hålla på, tror jag, med uppdragsutbildningar och vara liksom på så sätt en resurs för
näringslivet och offentlig sektor och andra som behöver mer kunskaper om det här för att kunna förstå hur de ska kunna bidra i praktiken. Ja, vi ska också stärka banden mellan Stenebymiljön och Not Quite. Det finns redan starka band. Historiskt är det ju så att studenter med examen från Steneby letade efter någonstans att etablera sig i Dalsland. Det var de, jag ska säga inte de första som stannade kvar, för så var det inte. Men det var de första som blev en tydlig symbol för att det var möjligt att gå från en utbildning i Dalslången och också etablera sig som kulturutövare i samma område. Så att det startades ju av alumner, som vi säger, alltså folk som tog examen och tagit examen från Stenby. Och det är nästan 20 år sedan idag då. Och har då från att varit ett behov av att kunna hålla på med kulturproduktion, alltså ha verkstäder, ateljéer och annat då, och har vuxit till att bli ett av de mest betydande besöksmålen i Dalsland. Jag tror man kvalar in som nummer 2 där. Det är liksom Hoverud som slår Not Quite på en årlig basis, med någonstans mellan 35 och 40 000 besökare då årligen. Där man då kan uppleva kultur, men också andra saker som uppstår när man då får en sån, ett sånt intresse och tillströmning av människor. Idag finns det ju restaurang på somrarna där, lite andra aktiviteter och lite så här unikt ett stenugnsbageri liksom, i en liten by på 600 invånare som levererar kanske det bästa brödet i landet, vad vet jag. Men det är i alla fall med väldigt hög kvalitet. Så man kan säga att de naturliga förutsättningarna för de här banden finns redan. Vi kan säga att de är starka också, i alla fall på en mänsklig nivå så att säga, eftersom människorna som, det är många som jobbar på Stenby som är med i Not Quite i Fängefors och bor där, så där finns det. Men på en mer strategisk ledningsbaserad nivå så har man inte några speciella pågående projekt tillsammans. Där finns inte någon direkt koordinering, och det ska vi arbeta med att få till då. Och det tänker vi att de här två platserna kommer att leva väldigt gott av då. Att det finns en akademisk miljö som jobbar med forskning och utveckling, och det finns en produktionsinriktad miljö som har, där det uppstår just behov av nya lösningar och innovationer för att liksom kunna bibehålla konkurrenskraft och skapa större konstnärlig höjd. Kombinerat där då så kan vi få en väldigt bra effekt. Och ur det då så kan man tänka sig att det startar eller utvecklas mer kulturföretag än tidigare då. Vi ska jobba med det här hållbara sociala ekologiska omställningen. Jag tänker mig att ingen av oss kommer undan just det. Och vi kommer jobba intensivt med det. Vi kan ingenting om det egentligen. Bara förstå att det är viktigt, och det finns stora möjligheter med att se det här liksom inte bara som ett hot utan också som en möjlighet. Vi ska ställa om här nu, och man kan se det som det öppnar sig liksom ett fält av möjligheter som är outforskat, och det är ju spännande att ge sig in där och se vad som kan göras för att vi ska klara det här, de här målen vi har för oss. Och också bidra till en positiv, hållbar, social och ekologisk omställning. Här har vi ju rekryterat en toppkraft som har de här sakerna klart för sig. Och som nu kommer börja dela med sig av det i det lokala. Vi jobbar ju tillsammans med GU Venture som sagt. Och vi ska ju jobba med då att nyttiggöra forskning som kommer ut i Göteborgs universitet. Och det glömmer man ibland, men HDK Valan är ju en del av Göteborgs universitet. Man har en uttalad ambition att stärka sin forskningsinriktning lokalt i Stenby då. Och tillsammans med den här inkubatorn då, så kan det också bli saker och ting som kommer ut och skapa nytta i samhället då, i form av livskraftiga, innovativa företag. Nu ska jag säga så här, GU Ventures lägger en av deras medarbetare i vår kontaktperson så att säga, och vi har en 20% så att säga tilldelning från GU Ventures som jobbar in i vårt projekt så att vi har fått ytterligare, kan man säga, kapacitetsförstärkning från GU Ventures in i Mötesplats Stenby också, vilket är ju jättebra då. Ja, och det sista är att vi ska jobba med den här långsiktiga planen för Mötesplats Stenby. Vi behöver ju bevisa att vi har en roll att spela i det lokala systemet. Och det ska vi jobba med under 2 år här nu då. Och knyta till oss partners och delta i samarbeten och hitta vår roll liksom, tillsammans med de andra aktörerna i Dalsland.
Och att vi då har en stabil finansiering för verksamheten från och med 2023 och framåt i någon form, som vi faktiskt inte riktigt är klara med vad det kan bli idag då. Japp, det var den. Jag talar som en kulspruta här. Det roliga är att när man inte har något färdigskrivet manus så låter ju presentationen inte exakt likadan. Det här var helt ny, eller hur Fanny? Men vi enas ändå om att ja, kulturen lyfter. Och nu hänger vi på där. Gott folk. Det var den presentationen.